Ja, men hur läget som har spännande med Sampe och välkomna ska ni vara till en väldigt rolig video idag faktiskt. Idag nämligen så att jag och min polare Hampus har startat igång vår gamla kanal Mesmeraldo. Ja, och för er som inte vet vad Mesmeraldo är så är det vår andra YouTube-kanal där vi la upp så här pranks förut. Nu har faktiskt 2 år sedan vi la upp en video där. Ja, vi bestämde oss för en comeback på den kanalen. Ja, vi har lagt upp ett videoklipp på den kanalen, det finns ute just nu. Och ja, det skulle vara riktigt schysst om ni bara kunde gå in på kanalen, checka in klippet. Jag tror verkligen ni kommer gilla det. Och glöm inte att lämna en subscribe, prenumerera helt enkelt. Och ni kan gärna dela kanalen till era vänner. Så ja, jag kommer visa ett klipp här nu från videon. Och om det är någonting ni gillar så glöm inte då att checka in klippet down below. Vill du där borta ha en cykel, 3 växlar, skitsnygg, helt seriöst, vill du följa med? Nej. Varför då? Jag har inte mer främlingar. Jag är ingen, alltså du vet alltså. Alltså jag måste vara cykeln, 3 växlar. Jag vill inte. Varför då? Nej, för den är fett bra. Ja, ja. Ja, du missar verkligen någonting, jag måste säga. Så ja, om du gillar någonting av det du såg så ja, du kan se hela klippet på Mesmeraldo-kanalen. Länken finns i beskrivningen. Annars skriver jag kanalnamnet här. Mesmeraldo helt enkelt. Och ja, glöm inte att prenumerera och dela den videon till era vänner som jag sa helt enkelt. Så ja, vi kommer börja lägga upp lite pranks här. Hoppas verkligen ni är taggade för det. Det kommer inte bara vara pranks, det kan vara så intervjuer och sketcher och grejer också. Men för det mesta dels pranks. Jag kommer självklart fortsätta med den här YouTube-kanalen, så tror inte att jag ska sluta med den här. Men ja, så gärna in och subba på den kanalen. Så hörs vi och ses i nästa video. Peace!